Idag tänkte jag att en sak idag skulle handla om design och framförallt dålig design. Till och med livsfarlig design. Om vi börjar med att backa bandet tillbaka till den allvarligaste, eller en av de allvarligaste kärnkraftsolyckorna i världen någonsin. Den som skedde i Harrisburg i, i USA och som bland annat har blivit odödlig så att säga genom Tage Danielssons fantastiska text på temat sannolikhet. Den olyckan den skedde till stor del på grund av att man hade dåligt designade alarmsystem så att personalen som jobbade med kontrollfunktionerna de blev helt enkelt överväldigade av uselt designade akustiska larm. Den här olyckan kan man, och bör man läsa om, den, ni kan googla på det eller gå till Wikipedia. I synnerhet de av er som inte var födda när det här hände. Så att ni kan uppdatera er på det. Det finns också en podd, jag tror det är 99% Invisible, som alldeles nyligen i ett litet miniavsnitt pratade om just den här olyckan och hur den kom till att bli startskottet på att man förbättrade ljuddesignen på alarm. Fantastisk lyssning. Men det som egentligen är, är utlösande faktor för mig nu att börja tänka på det här, det är det som hände på Hawaii den 14 januari. I det här fallet och för tre dagar sedan. Um, där det gick ut ett sms till Hawaii-borna. Och jag ska läsa det ordagrant. Det gick ut, alltså tänk dig nu att det poppar upp på din mobiltelefon det här meddelandet. emergency alert, ballistic missile threat inbound to Hawaii, seek immediate shelter och så de magiska orden this is not a drill. Ni kan säkert tänka er vad som hände på Hawaii när det här gick ut. Nu i efterhand har det visat sig att det gick inte ut till alla som det skulle, vilket också naturligtvis är ett fantastiskt fel. Men det är inte grejen. Det här gick ut till en stor del av Hawaii-borna som naturligtvis fick fullständig panik. Man, det finns filmer här på folk som springer på gatorna och snubblar över varandra, mobilnätet blir överbelastat och, och det tog en stund innan man kunde liksom gå ut och meddela att, att det här stämmer inte fast att det står this is not a drill så var det faktiskt bara ett övningsmeddelande. Och det här är naturligtvis ett, ett fruktansvärt misstag. I grund och botten så är det ett, ett mänskligt misstag. Men det är ett mänskligt misstag som är oerhört lätt förklarat när vi nu ser bilder på hur den här skärmen såg ut som den här stackars operatören satt vi. Det var alltså en, en skärm, en vanlig datorskärm med mus och tangentbord och där satt han då och skulle klicka på en länk för att skicka iväg ett test in i systemet. Det skulle inte gå ut någonting, ett, ett test bara. Och när man ser hur den här skärmen ser ut med en, en samling länkar helt enkelt med bara enstaka ord som, som skiljer det åt, så är det otroligt lätt att förstå att den här stackaren klickade på fel länk. Och det här är ju ett, ett enkelt designfel. Det är liksom, det, det det är så, så lättbegripligt att det inte borde se ut på det viset. Naturligtvis så skulle det varit färgkodade skillnader på de här och, och klickar man på det skarpa meddelandet så ska det naturligtvis komma upp en kontrollfråga. Är du säker på att du vill skicka ut det här till, till alla invånare? Alltså du vet. Så. Och det här är ju, båda de här två fallen med Hawaii och Harrisburg är ju fall som potentiellt kan vara livsfarliga. Och Det är ju oftast inte så vi ser på teknik kanske utan vi kanske bara grämer oss över att det är svårt att hitta rätt på en sajt eller att det är svårt att knappa in rätt kanal på, på vår, vår bilradio. Om man nu har som fortfarande. Ja men ni fattar vad jag menar. Men den här tekniken den kryper ju också närmare och närmare oss i många livsavgörande situationer. Det kan vara på sjukhus, det kan vara i räddningstjänstens system, det kan vara när du i sin tur vill, vill gå in och, och, och larma polisen eller ja, men du vet så här, designen finns ju överallt runt omkring oss och i vissa fall är den livsavgörande men oftast är den inte det. Det finns en bok på det här temat som Jonas Söderström har het skrivet som heter Jävla skitsystem och den tar ett, ett bredare perspektiv på hur, hur dåligt vi bygger system och vilken arbetsmiljöfråga det är och hur mycket effektivitet och kvalitet vi tappar på dåliga system. Men designen är definitivt en, en bärande del av detta. Och vad jag tror att jag skulle vilja uppmuntra och uppmana oss till nu, det är att, att inte acceptera dålig design någonstans. Och vad vi gör när vi accepterar dålig design i ett icke livsavgörande system, i ett icke livsviktigt system, det är att vi låter bli att lyfta ribban. Att vi låter bli att, att utveckla och uppmärksamma och kollektivt ta ansvar för den dåliga designen vi har runt omkring oss. Så jag skulle nu vilja att, att se dig omkring så här och var helst du stöter på dålig design uppmärksamma den, tryck på, ligg på och posta gärna en länk i, i kommentarstråden här så att vi kan se dina exempel på dålig design så kanske vi kan crowdsourca det här på något sätt. Det var det jag tänkte prata om idag och jag ska också säga tusen tack till Bredband2 som har varit med och, och gjort den här En sak idag möjlig. Ehm, Bredband2 är ju de som, när andra snackar, gärna lyssnar ehm, och det är ju därför jag gör detta också. Tack för idag!